och välkomna till våran podd. Det är strax innan jul och vi ska bjuda på lite mysig stämning. Och man kan nog inte tänka sig att bjuda in en mysigare person än den vi ska ha här idag. Nej. Det är Hanna Dorsin. Skådespelerskan som ni har sett i Grotesco. Men vad ni kanske inte vet är att hon också är en körsångare av rang. Och det ska vi prata med henne om idag. Vi har jobbat med Hanna Dorsin en gång i tiden. Mm. Så det är därför hon är en av Ritons vänner. Hanna Dorsin. Ja, vi känner henne helt enkelt. Ritons vänners, Ritons vänners vänner. Hej Hanna Dorsin. Hej. Välkommen. Så, ja. Tack. Ja. Tackar. Hur mår du idag? Det är lite hetsigt idag, men jag mår bra. Ja. Du klämmer in det här innan jul. Jag klämmer in det innan jul. Mm. En liten jultrudelutt hinner man alltid med. Yes. Ja. Mm. För att du är ju ändå Riltons vänners vän. Absolut. Ja. Oh ja. Ja, mm. Vi har kamperat med Beppe Wolgers föreställning som vi gjorde det 2015. Har vi gjort. Mm. Då var du vårt regiöga. Mm. Mm. Och berätta lite om vad du gör just nu när det är så mycket i december. Ja, det är ju liksom mycket. Jag har ju hamnat i någon slags quiz-träsk. Ja, det hade vi tänkt fråga dig. Ja, det, så är det. Hur hamnade du i quiz-träsket? Jag vet inte. Det började ju med På spåret. Och sen har det bara gått ut för, så att säga. Mm. Är det extra mycket i december, just quiz? Nej, men det blev att jag har varit så här livlina i Postkodmiljonären. Fråga stjärnorna. Mm. Yeah. Plus att jag tror att, jo men det är väl snart officiellt att Jeopardy kommer. Så det är också inspelat. Ja, men det med Micke Thorning. Exakt. Vad gör du där då? Är med och tävla bara. Men du är ju med mycket frågesporter. Det har blivit så. Då får man ändå tänka att så här. Ja. Det är ändå ett erkännande. Ja, liksom. Jo. Det är väldigt kul. Ja, men det är ju roligt. Det är väldigt kul att vara med, såklart. Ja. Du har ju varit med och tävlat om körsång i någon frågesport. Ja, julet heter det. Och eftersom du är en tävlingsmänniska så kommer du få tre frågor nu också om toppen. Körsång. Yes. Kör. Redo. Kör. Ett. Mm. Hur många körsångare finns i Sverige? Men gud, det måste vara jättemånga. Jättemånga. Jag drar till med 800 000. Det är en bra gissning. Ja. Vi tror att det ligger mellan 600 och 700 000. Ja, faktiskt. Det, av detta tvistade lärde. Ja, ja. Mm. Fråga två. Mm. Vilken är världens mest körtäta land? Sverige? Nej! Nej, vänta då. Då måste jag få en gissning till. Mm. Man har två gissningar i den här frågesporten. Och om en livlina. Det inte är Sverige. Okej, okay, bokstav. Bokstav? Ja. N. Eller men det är väl inte va? Norge? Nej! Nej! Och då har du nej, och vänta. Mm. Fråga publiken. Och det är inte Nigeria. Nej, precis. Nepal. Nej, men alltså Nederländerna. Ja! What? Ja, det är oväntat. Men jag har aldrig liksom hört talas om man det. Man får tänka på att det är per capita som mest körtäta. Jaha, det är så. Jag har körtäta, okej. Okay, inte så stor befolkning. Ja, nej. Mm. Ja, men då. Okay. Det är inte det att vi har få i Sverige som sjunger kör, utan att vi har för många som inte sjunger kör. Det är det. Blott 700 000. De har också väldigt många arv på Med en enkel tulipan. Ja. Det borde vi ta upp. Vi kan slå internationellt. Exakt. Sista frågan. Ja. Vilken är Sveriges ännu fortfarande verksamma kör? Äldsta? Mm. Är det OD? Äldsta. Vilken är den äldsta ännu verksamma kör? Är det Orfedrängar? Det är inte det enligt Google. Vad kan det vara? Det är en stad som ligger några av oss varmt om hjärtat. Men det måste ju vara Hannas stad också. Ja, men vad då är det Allmänna sången? Nej, det är inte det heller. Det är Sveriges äldsta akademiska kör. Det finns en kyrka i Uppsala. Vad då är det domkyrkans kör? Ja, domkyrkans kör. Men gud, jag har ju sjungit. Säger Google. Har du sjungit den? Ja. Inte just i den, men i typ alla andra körer i domkyrkan. Mm. Ja. Förutom gaskören. Vi är inne och berör det lite grann här hela tiden. Vi berör Uppsala, vi berör körsång. Ja. För du är ju från Uppsala. Ja. Och du har sjungit kör hela livet. Ja. Och det kanske inte alla vet om dig, att du är ju verkligen en körsång. Du gick musikklasser. Mm. Eller berätta, när började du sjunga kör?
Men jag började när jag gick i ettan i lågstadiet. Så sökte jag in i domkyrkans flickkör. Sen har det bara sen är du fast. Pågått. Ja. Och dina föräldrar är körsångare också, eller? Ja, precis. Mamma och pappa träffades i Allmänna sången i Uppsala. Och sen då när jag var på gång så sökte pappa OD. Så att de hade varsin körkväll liksom. Ja. Du är verkligen kör, alltså så mycket körbarn man kan bli. Ja. Sjunger dina barn i kör? Nej. Hur känns det? Jag orkar inte ens prata om det, faktiskt. Nej. Alltså, båda har fantastiska röster och Sigge var till och med i skolkören ett tag, min 13-åring. Mm. Men sen bara, ja, det är efter ett Lucia-tåg. Jag var så här, nu händer det, nu händer det. Efteråt han bara, det här, nej. Svaret är nej. Ja. Vad svårt det där är när man har barn och man vill att de ska göra någonting och försöka hemskt, hålla fram. Hemskt. Jag började redan när våra barn var så här två. Och liksom, men det nappades inte och det nappades inte och det nappades inte. Och man kan ju liksom inte tvinga dem. Nej. Det går inte. För då blir det bara tvärtom. Men ni har tvingat dem att skådespela? Nej, det har vi faktiskt inte. Vi har faktiskt inte det. Nej. Men de fick en grej i alla fall från föräldrarna. Ja, precis. Mm. Så det, man får väl, jag får vara glad för det lilla. Hur mycket frågesporter har ni hemma? Inte så mycket. De andra vill ju inte vara med eftersom jag tar allting. Är det en överenskommelse liksom, mellan dig och Henrik och sådär? Du kör frågesporter? Nej, det är det väl i och för sig inte. Jag tror att han blev ju tillfrågad om På spåret till exempel för mig. Uh-huh. Men ja... Han tackade ju nej, han typ törs inte. Jag bara, ja då. Ja. Så bra. Ja. Mm. Ja. Vi älskar att se dig i rutan. Ja, men vad härligt. Man blir så glad varje gång. Ja, men Jag tänker att du kanske kommer få tända ett ljus i framtiden på julafton. Ja, nej, vad tror du? Det tror jag. Tror du? Det är lite omöjligt. Lågodsare, tycker jag. Ja, det ska ni inte heller få ha själv, tycker jag, Henrik. Ja, han har varit det. Hade ni en tråkig jul då, familjen eller? Nej, gud, vi hade jätteroligt. nej, men vi firade hemma hos min syrra, så det var jättetrevligt. Ja. Skickade han några sms sådär ändå? God jul hemma. Han hälsade väl kanske i rutan också, jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Nej. Tittade inte. Precis. Nej, men det är ju många som spelar in i förväg tyvärr. Men det gjorde ju inte han såklart. Han bara, första bästa får jag vara borta på jul. Ja, skönt. Var det när barnen var små också? Så det var liksom det var det. Stökigt och jobbigt och mycket. Nej, det var okej. Det var helt okej. Ja. Vilken är din favoritkörlåt? Har du någon sån klassisk som du älskar? Ja. Kung Liljekonvalje. Både manskör och damkör och blandat. Ja, allt går bra. Och bästa julkörlåt? Ja, men det är svårt, för att en del jättevackra har man ju sjungit sönder. Men den som gör ju, alltså, ja, den kören som jag är med i nu. Om vi inte har fått sjunga den på våran liksom, julkonsert, så blir det liksom inte jul. Det är ju jul, såklart. Mm. Och vad heter kören du sjunger i nu? Riddarholmens kammarkör. Just det. Mm. Jul. Ja. Mm. Finns det på Spotify jul med Riddarholmens kammarkör? Nej, det gör det inte. Det är några andra som har spelat in den. Ja. Miljarder. Ja. Det är bra. Riddarholmens vänner. Men du har också jobbat som undersköterska. Mm. Gör du det fortfarande? Det har jag inte hunnit på de senaste åren faktiskt. Men jag är utbildad undersköterska och jobbade ett tag på Karolinska på mag- och tarmkirurgiavdelningen. Mm. Så det var bajs och kiss och mycket ajajaj. Blod. Ja. Men det var... älskar det jobbet. Det är ett riktigt jobb liksom. Ja. Till skillnad från liksom... ja, men, guld och... ja, gröna skogar. Nej, men alltså bara hålla på och larva sig. Mm. Tänker jag ibland att man gör... Jo, men alla borde väl göra lite både och, tänker jag. Ja, det vore väl, det är väl fantastiskt att få se hela spektrat. Ja. Riltons vänner, Riltons vänner. Vi
ska ju sjunga med dig. Ja. Karl-Bertil Jonsson. Ja. Mm. Mm. Kan du berätta något om den låten? Ja, den kommer ju från den här föreställningen som Henrik, min man, har satt upp på Skalateatern. Och i år satte de upp den på Philadelphia-kyrkan. För att de, när de spelade den första gången för 4 år sedan, så höll alla på att bränna ut sig. För att det är så stor och påkostad ensemble och föreställning. Så att de var tvungna att spela så många gånger för att liksom komma. Ja, precis. Så då vill de ha större lokal den här gången. Så därför är det på Philadelphia i år. Det är nyrenoverat där. Ja, vi var där många gånger och sjöng på examensfester för Karolinska institutet. Okej, ja. Innan de renoverade. Men nu är det fint och det är bra. Ja, det var jättefräscht. Ja, verkligen. Så vi måste gå dit och kolla. Det var fint. Ja, och det här är liksom första låten i den föreställningen som heter Sagan om Karl-Bertil Jonsson, helt enkelt. Ska vi ta och sjunga? Mm. Jättegärna. Ja. Trevligt. Underbara podd här i juletid för att höra härliga saker med mig, Hanna Dorsin. Jag ska sjunga lite med dem och berätta lite om våren som kommer. Nej, det ska jag inte. Jag ska berätta om julen och julens härligheter. Ja, för om ni inte hade gjort det, då hade ni varit hjärtlösa, vidriga kapitalister som hatar allt vad julglädje står för. Så nu ska ni istället få höra sagan om Karl Bertil Jonsson, en grabb som tänkte till. Karl Bertil, Karl Bertil, Karl Bertil, Karl Bertil, Karl Bertil, Karl Bertil. Det är julkänslans namn. Karl Bertil, Karl Bertil, Karl
i din famn. Oj, oj, oj. Vad bra. Vad bra vi sjunger. Ja. Bra du sjöng, Anna. Wow. Underbart sjunga med dig. Nej, men det var skönt att få sjunga det som jag har hört Henrik sjunga miljarder gånger. Har du sjungit a cappella-grupp förut? Förlåt mig. Ja, det har jag. Det har du. Ja, jag hade faktiskt en damkvartett. Precis när jag hade slutat gymnasiet så hade vi en grupp, jag och tre tjejer, som underhöll jättemycket på gasker, alltså fester på nationer, för studenter och sådär i Uppsala. En kvartett som i barbershop eller i bara allmän? Nej, det var inte barbershop. Nej. Vi höll oss ganska långt ifrån det, men det var, ja, vi sjöng fyrstämmigt underhållning, liksom. Ja. Kul. Ja. Du får alltid komma hit och sjunga med oss om du längtar efter att sjunga a cappella. Ja, det gör jag jämt. Ja. Men Hanna, du och jag spelar improvisationsteater också. Ja, det gör vi. Ja. Vi går på en kurs då vi spelar en grupp en gång i veckan. Ja. Med några som heter Presens Impro. Det är ju väldigt roligt. Det är väldigt kul. Ja. Jag tänkte att vi kunde köra lite nu. Eller den här övningen när man målar upp en scen genom vilka man är och vem var vad. Sådär, som vi har övat mycket på. Ja. Är du med? Vet du vad jag pratar om? Ja. Ja. Mm. Så jag säger så här. Jag är första tenor. Jag är andra alt. Vi är i en kyrka. Vi ska sjunga julkonsert. Jag är nervös. Jag är säker på min sak. Okej. Okay. Ska vi spela upp det här nu då? Absolut. Okej. Okay. Oj, vad mycket folk det är. Ja, men det här, det är ingenting. Jo, fast det är ju, mina föräldrar sitter där och där är ju min mormor och morfar och där är, ja men jag är jättenervös. Du behöver inte vara orolig. Vi har repat det här så många gånger. Du grejer det. Fast jag tycker att det blir falskt och... Så där säger du jämt och det blir alltid bra. Gud, jag är så dålig på det här. Nej, Hanna är jättebra. Nej, men nu är jag på riktigt. Okej, okay. Ja, så där håller vi på. Men det brukar man... Det är otroligt roligt att spela improvisationsteater. Ja. Tack så mycket, tack så mycket. Jag kände hur mina hår reste sig. Ja, men jag förstod, märkte ni där när vi tog... Vi är sugna på ja, men knepet är ju där att gå in och inte säga innan vem man är, utan sen spela upp det bara så att säga. Ja. Och skapa de där, just det. Så att vi tar reda på vem, vad är du andra allt eller är du första allt? Mm. Ta reda på det utan att säga det, utan att spela fram det. Det är roligt. Det borde, vi rekommenderar folk som, om det är någon som lyssnar på det här programmet nu som mår dåligt, så rekommenderar vi körsång, men kanske framförallt rekommenderar vi improvisationsteater. Absolut. Otroligt livsbejakande. Körsång, finns det? Ja. Det är musikterapi. Ska vi prova? Vad vi gör. Vi har skaffat på Riltons vänners vänner. Rimmar du på paketen? Okay. Jag brukar inte sätta mig ner och göra i förskott, utan då kör jag på känn. När jag liksom... Tänkte att du skulle ge bort den här podden till någon i julklapp. Som du liksom... Du gör ett rim nu till att lyssna, eller för att sälja in den här podden helt enkelt. Om det känns jobbigt i julens stök och rodd, ratta in så att ni kan höra Riltons podd. När mörkret på julafton sig sänker, de vackra tonerna från Carl Bertil Jonsson dig lycka skänker. Där satt den. Riltons vänner har börjat med en podd. Och den heter Riltons vänners vänner. Vad händer i vår?
Händer något kul? Ska du vara med i någon föreställning? Har du något du vill berätta? Jag har egentligen inget kul på gång faktiskt. Håller jag på att säga. Nej, men jag ska faktiskt dela ut en guldbagge. Oj! Det ska jag göra. Är det officiellt att du ska det? Nej, det vet jag inte. Det skiter väl jag i. Jag och Emma Peter ska dela ut i två kategorier. Mm. Kul. Mm. Det ska bli roligt. Mm. Och sen så ska jag åka ner till Göteborg och vara lite sån här livstjärnor, fråga stjärnorna livlina. Mm. Läsa in några böcker. Ja, du läser in böcker. Det har vi inte pratat om. Precis. Mm. Ah, jo, men gud, nu kommer jag på vad jag måste uppa. Jag och tre impro-polare, inga du känner. Nej. Eller vet om säkert. Mm. Erik Stern, Helena Lindegren och Micke Blomqvist. Nej! Vi älskar ju Micke Blomqvist. Mm. Ja, vi fyra ska starta på en lördagkväll i månaden på Skala. Late night improv. Ska börja vid 22-tiden. Så att folk som har varit på andra föreställningar ska hinna dit. Något känt face som kanske har haft någon föreställning ska hinna komma och vara med oss på scenen. Men vi fyra ska liksom vara grund... Underbart. Ja. Wow. Wow. Ja. Gud, att jag bara, nej, inget. Ja. Ja. När är premiär för det då? Jag tror det blir 18 februari. Stay tuned. Vi kommer. Ja. Jättebart. Mm. Vilket late night improv, Skala teatern. Mm. Alltså, ja. Kul. Grattis. Mm. Tack. God jul. Ja. God jul, God jul. Anna. Tack God jul. För att du kom hit idag. God jul. Vänners vänner, en podd i många delar med en gäst per del, ibland kanske två. Varsågoda.